Jag har gjort och nu är huset kört nästa större och Bender Karma och höllen är fantastiskt att mål. Vi kommer nu i Slioen men det är öliga fast Matti och Isna. Men höllen är gjort spötten för hon har sig vaxen, möte, tillstök, fantastiskt, ja. Nej, jag har inte nöjd spått till spel och utsatt för fötter. Innan du har fötter så ska jag spela. Ja, alltså det är gott. Hvis jag växer inte vill där så är ren... Hur ska jag säga det? Passarenning. Passarenning. Ja, det kan man tagga in. Hvis jag växer inte vill är till vill där i förrån. Det är det som oftast inte. Det står nu morgon och fjärde, hur det tar vi sauna eller lager? Sauna, sauna är vad du sa, honk. Då rennar han kört. Ja, tack för det.